Hej! Mitt namn är Josefin Berglund och jag jobbar som projektledare på ett kreditinstitut inom finans. Som projektledare så leder jag olika typer av projekt, allt ifrån systemuppsättningar, nya system, processändringar. Jag implementerar mycket nya regelverk, men jag jobbar också med att jag är ansvarig för ett internationellt samarbete som vi har med våra systerorganisationer i grannländerna. Så de personerna jag jobbar med, det är väldigt olika. Det kan vara allt ifrån juniora, nyexade jurister eller ekonomer till väldigt seniora chefer eller experter. Och den effekten som jag ser av att använda NLP är framförallt att jag har lättare att nå mina projektdeltagare eller de personerna som jag arbetar med och därigenom att kunna motivera och coacha dem också. Till exempel så kan det vara att jag läser av icke-verbal kommunikation och därigenom plockar upp motstånd eller olust inför en förändring eller ett nytt regelverk som ska implementeras. Och genom då att kunna coacha dem med olika typer av frågor så kan jag få dem att förstå kanske dels vad det handlar om, men också vända det här till någonting positivt eller i alla fall någonting som de tycker är helt okej. Och det förhållningssätt eller de verktyg som jag använder mig mest av, det är nog att jag har en förmåga att sätta mig in i andras perspektiv. Som projektledare så är jag ansvarig för hela arbetet från början till slut och alla olika aspekter av det. Och såklart att det ska bli bra för bolaget. Men i min roll så tycker jag att det är jätteviktigt att kunna möta individen och förstå deras perspektiv, vilket gör att jag måste kunna gå ur helhetsperspektivet och se vad innebär det här för Kalle i hans roll, i hans vardag. Hur kan jag göra det så bra som möjligt för honom? Hur kan jag förstå det här som han upplever? Eller hur kan vi sätta upp det här på bästa sätt för honom? Och vad är det han inte säger egentligen? Och genom att kunna sätta mig in i olika typer av individer så gör det också att jag lättare kan få en bättre bild av helheten. För att få en bra förståelse för de detaljerna så får du också en bra förståelse för helheten om du sätter ihop det.